Hej, välkommen till en ny video. Under många år har flygindustrin gett oss möjlighet att utforska och knyta samman världen. Men mitt i dessa framsteg och tekniska landvinningar har det också dykt upp en del mysterier som fortfarande är olösta. Från oförklarliga försvinnanden till ovanliga observationer. Idag visar vi dig 20 flygmysterier som fortfarande är olösta. Är du ny på den här kanalen, se till att du prenumererar med notifikationsklockan på. Innan vi börjar, ge oss en stor tumme upp. Nummer 20. Amelia Earhart var en amerikansk flygare som försvann den 2 juli 1937 under ett försök att flyga jorden runt med sin navigator, Fred Noonan. Amelia och Fred lyfte i ett Lockheed Model 10 Electra-plan från Ley, New Guinea med kurs mot Howland Island i Stilla havet. Det tros ha genomfört mer än 2/3 av sin resa men nådde aldrig sin destination. Trots omfattande sökinsatser hittades aldrig några spår av flygplanet eller dess passagerare. Det finns dock flera teorier om vad som hände med Amelia och Fred. Vissa tror att det helt enkelt fick slut på bränsle och kraschade i havet. Det finns också teorier som antyder att det tillfångatogs av japanerna eller till och med att Amelia överlevde och antog en ny identitet. Sökandet var den mest omfattande flyg- och sjösökningsoperation vid den tiden och involverade över 60 fartyg och 3500 personer från den amerikanska flottan och även kustbevakningen. Vissa forskare tror att det kan ha landat på Nikumamoro, en avlägsen ö i Stilla havet, och överlevt där en kort tid innan det omkom. År 1940 hittades ett mänskligt skelett på ön, men dess identitet bekräftades aldrig. Nummer 19. UFO-incidenten med Japan Airlines Flight 1628 ägde rum den 17 november 1986. Flygningen var en fraktflygning från Paris till Tokyo med en mellanlandning i Reykjavik, Island. När flygningen närmade sig Alaska rapporterade besättningen att de såg ett konstigt föremål på himlen som verkade följa efter dem. Föremålet beskrevs som en stor, glänsande metallisk farkost med en rad ljus längs dess kanter. Besättningen trodde först att föremålet kunde vara ett militärflygplan, men när det kom närmare blev de mer oroliga. De rapporterade att föremålet var större än något flygplan de någonsin hade sett och att det rörde sig oberäkneligt och snabbt. Besättningen kontaktade flygtrafikledningen för att rapportera föremålet och händelsen observerades också av två andra flygplan. En omfattande utredning av händelsen inleddes och det fastställdes så småningom att föremålet var ett oidentifierat flygande föremål. Händelsen fick stor uppmärksamhet i media och är fortfarande en av de mest kända UFO-observationerna i historien. Händelsen utreddes också av den japanska regeringen och besättningen på Flight 1628 genom en intensiv granskning. Besättningen fortsatte dock att hävda att det hade sett något ovanligt och oförklarligt. Nummer 18. Malaysia Airlines Flight 370, även känd som MH370, var ett Boeing 777-plan som försvann den 8 mars 2014 under en flygning från Kuala Lumpur, Malaysia till Peking, Kina. Flygplanets försvinnande är fortfarande en av de mest mystiska händelserna i flyghistorien. Och ödet för 239 personerna ombord är okänt. Omkring klockan 1 på natten malaysisk tid försvann MH370 från radarskärmarna när det flög över Sydkinesiska havet. Flygplanets senaste kända position var mellan Malaysia och Vietnam. Efter försvinnandet inleddes en omfattande sök- och räddningsinsats som involverade flera länder, men inga tecken på flygplanet eller vrakdelar hittades. Det finns otaliga teorier om vad som hände med flygplanet, bland annat att piloten var oförmögen att utföra sitt arbete, att det var ett mekaniskt fel, att det var en kapning och till och med att UFOn eller statliga enheter var inblandade. Utredningen av MH37s försvinnande pågår fortfarande och involverar flera myndigheter och experter från hela världen. Den malaysiska regeringen har släppt flera rapporter om händelsen men har inte kunnat fastställa orsaken till flygplanets försvinnande. Nummer 17. Historien om Santiago Flight 513 har cirkulerat flitigt på nätet och i olika medier under årens lopp. Det var ett kommersiellt flygplan från det brasilianska flygbolaget VASP som försvann den 4 september 1954 under en flygning från Aachen i Tyskland till Rio de Janeiro i Brasilien. Det fanns 88 passagerare och besättningsmedlemmar ombord och historien antyder att flygplanet dök upp igen 35 år senare, den 12 oktober 1989. Märkligt nog ska planet ha landat i Porto Alegre, Brasilien med alla 88 passagerare och besättningsmedlemmar kvar ombord. Det sades att passagerarna och besättningen var vid god hälsa och inte hade åldrats en dag och det hade enligt uppgift inget minne av de försvunna åren.
Historien har dock återberättats i olika former under årens lopp och vissa versioner hävdar att flygplanet hittades övergivet i djungeln eller att det kraschade i havet innan det dök upp igen decennier senare. Nummer 16. Egypt Air Flight 990 var ett Boeing 767-flygplan som kraschade i Atlanten den 31 oktober 1999 och dödade alla 217 passagerare och besättningsmedlemmar ombord. Egypt Air Flight 990 var på väg från New York City till Cairo när det störtade i Atlanten utanför Nantucket Island i Massachusetts. Orsaken till kraschen fastställdes dock aldrig slutgiltigt. Utredningen komplicerades av politiska och kulturella faktorer eftersom den egyptiska regeringen till en början avvisade det resultat som tydde på att piloten avsiktligt kraschat planet. Egypt Air Flight 990 är fortfarande kontroversiell och vissa experter och utredare håller inte med om de officiella slutsatserna. Vissa har till och med antytt att den amerikanska regeringen kan ha spelat en roll eller att det kan ha förekommit en mörkläggningsoperation. Tyvärr är det än idag ett mysterium vad som egentligen hände den där dagen. Nummer 15. Glenn Miller var en berömd amerikansk jazzmusiker och bandledare som försvann under en flygning över Engelska kanalen under andra världskriget. Glenn hade en rad hits och var känd för sitt signaturljud som blandade traditionell jazz med inslag av swing och storbandsmusik. Under andra världskriget gick Glenn med i den amerikanska armén och placerades i arméns flygvapen. Han fick i uppdrag att underhålla trupper som var stationerade i Europa och reste runt på kontinenten för att uppträda för soldaterna och stärka deras moral. Den 15 september 1944 gick Glenn ombord på ett enmotorigt flygplan på en Royal Air Force-bas i Bedfordshire, England med destination Paris, Frankrike. Syftet med flygningen var att underhålla de amerikanska trupperna i Frankrike. Flygplanet kom dock aldrig fram till sin destination och sågs aldrig till igen. Det finns många teorier om vad som hände med Glenns plan, bland annat mekaniska problem, dåligt väder och till och med beskjutning från fienden. Ingen av dessa teorier har dock slutgiltigt bevisats. Allt som är känt är att han försvann helt spårlöst. Nummer 14. Helios Airways Flight 522 var ett flygplan som fortsatte att flyga på autopilot efter att besättningen och passagerarna förlorat medvetandet. Denna händelse är också känd som en spökflygning och ägde rum den 14 augusti 2005. Helios Airways Flight 522 var ett regulärt passagerarflyg från Larnaca, Cypern till Aten, Grekland. Flygplanet var en Boeing 737 och ombord fanns 115 passagerare och 6 besättningsmedlemmar. Strax efter start upptäckte besättningen att flygplanets luftkonditioneringssystem inte fungerade som det skulle. De försökte åtgärda problemet men lyckades inte. När flygplanet steg till sin marschhöjd började besättningen och passagerarna uppleva symptom på syrebrist på grund av en förlust av kabintryck. Till slut förlorade besättningen medvetandet och planet fortsatte att flyga på autopilot. Planet följde sin planerade rutt i flera timmar, passerade Aten och fortsatte över Egeiska havet. Stridsflygplan skickades ut för att genskjuta planet men det lyckades inte få kontakt med besättningen. Till slut fick flygplanet slut på bränsle och ingen överlevde. Än idag är det oklart hur detta kunde hända. Nummer 13. Pan Am Flight 7 var ett trafikflygplan som försvann i Stilla havet den 8 mars 1957. Det flög från San Francisco, Kalifornien till Honolulu, Hawaii med mellanlandningar i Honolulu, Tokyo, Hongkong och Manila. Med på planet fanns 36 passagerare och 8 besättningsmedlemmar. Någonstans mellan San Francisco och Honolulu försvann planet spårlöst över Stilla havet. Dagarna efter försvinnandet inleddes en omfattande sök- och räddningsinsats, men inga spår efter flygplanet eller dess passagerare hittades. Vad var det som hände? Mekaniska problem, pilotfel, sabotage? Ingen visste. Flygningen var ett av de första kommersiella flygplanen som korsade Stilla havet och ombord fanns militärpersonal, civila medlemmar av pressen. Försvinnandet av Pan Am Flight 7 inträffade under en tid av ökade spänningar under det kalla kriget mellan USA och Sovjetunionen, vilket ledde till spekulationer om att händelsen kunde vara relaterad till spionage eller andra hemliga aktiviteter. Vissa utredare har föreslagit att planet kan ha skjutits ned av en missil eller att det kan ha kapats av utländska agenter.
Nummer 12. Flight 19 var en grupp på 5 Grumman TBF Avenger-plan från United States Navy som försvann den 5 december 1945 över Bermuda-triangeln. Det var träningsuppdrag avsett att öva navigations- och bombningsteknik. Flygningen bestod av 5 plan och 14 besättningsmedlemmar och det försvann alla under flygningen över Atlanten mellan Florida och Bahamas. Sök- och räddningsoperationer för Flight 19 var en av de största i den amerikanska flottans historia och involverade dussintals flygplan, fartyg och personal. Enligt inspelade sändningar rapporterade besättningsmedlemmarna på Flight 19 inledningsvis att det var vilse och desorienterade. En pilot sa: "Vi vet inte vilken väg som var västerut. Allt är fel. Vi var inte säkra på någon riktning. Inte ens havet ser ut som det ska." En annan pilot rapporterade att hans kompass betedde sig konstigt. När situationen blev allt allvarligare blev besättningsmedlemmarna allt mer panikslagna. Vissa menar att det flög in i ett maskhål som ledde till en annan värld. Andra menar att alla 5 planen mötte kraftiga stormar eller tromber. Vad det än var förblir det ett mysterium. Nummer 11. Pakistan International Airlines Flight 404 var ett inrikes passagerarflyg som lyfte den 28 april 1992. Flygplanet var på väg från Lahore till Multan i Pakistan och det fanns 49 passagerare och 5 besättningsmedlemmar ombord. Väderförhållandena började dock försämras med kraftig terräng, dålig sikt och starka vindar. Under försöket att landa på Multans flygplats hamnade planet på ett öppet fält. Enligt berättelsen var piloten så rädd att han inte hade kört ut landningsstället innan han försökte landa. Tyvärr överlevde ingen och omedelbart efter händelsen krävdes strängare regler och förbättrade utbildningsprogram för piloter och flygpersonal. Regeringen svarade med att inrätta ett nationellt flygsäkerhetsråd och införa nya säkerhetsstandarder för flygbolag som bedriver verksamhet i landet. Den sista inspelade sändningen från flygplanet var ett nödanrop från kaptenen som ropade "Mayday". Exakt vad som hände den dagen är dock fortfarande oklart. Nummer 10. Angola 727 syftar på det mystiska försvinnandet av Boeing 727-plan under en flygning från Angola till Elfenbenskusten den 25 maj 2003. Planet transporterade enligt uppgift en last med diamanter. Det sägs att planet försvann från radarn när det flög över Angola och att utredningen av händelsen försvårades av att planen tillhörde ett privat företag. Bristen på information om lasten och passagerarna ombord har gjort det svårt att fastställa exakt vad som hände med planet. En av de mest framträdande teorierna om Angola 727s försvinnande är att planet var inblandat i olaglig verksamhet, möjligen i samband med smuggling av diamanter eller andra värdefulla varor. Bristen på information om lasten och passagerarna ombord har gett näring åt spekulationer om att planet kan ha omdirigerats av kriminella organisationer. En annan teori är att planet kan ha stoppats av militära styrkor. Angola har en historia av inbördeskrig och politisk instabilitet. Du har tidigare förekommit rapporter om att militära flygplan har genskjutit civila flygplan. Nummer 9. Eastern Airlines Flight 980 flög från Asunción, Paraguay till Miami, Florida med en mellanlandning i La Paz, Bolivia. Den 1 januari 1985 kraschade flygplanet i Mount Illimani, en topp i Anderna på en höjd av 6400 meter. Planet befann sig i ett avlägset och oländligt område på berget vilket gjorde det svårt för sök- och räddningsteam att nå platsen och bärga kvarlevorna. Men här är den konstiga delen som stör människor. Den svarta lådan hittades aldrig och den exakta orsaken till vad som hände förblir ett mysterium. Den sista kommunikation från Eastern Airlines Flight 980 var ett radiomeddelande från cockpit till flygledningen i La Paz. Meddelandet var på spanska och indikerade att planet var på väg ner och att det hade ett höjdproblem. Denna överföring följdes av en period av tystnad och sedan ljudet av planets nedslag mot berget. Nummer 8. Den 16 mars 1962 försvann Flying Tiger Line Flight 739 under en flygning över västra Stilla havet. Det var en militärflygning som transporterade amerikanska soldater och deras familjer från Kalifornien till Vietnam med en mellanlandning i Guam. Flygningen utfördes av Flying Tiger Line, ett civilt flygbolag specialiserat på militära flygningar.
Flygningen gjorde en planerad mellanlandning i Guam och skulle ha fortsatt till Filippinerna, men flygplanet kom aldrig fram till sin destination. Omfattande sökningar genomfördes med flygplan, fartyg och till och med ubåtar, men inte en enda vrakdel hittades. Teorin om försvinnandet sträcker sig från kapning, sabotage till möjliga UFO-aktiviteter. Den sista kommunikationen från Flight 739 var en rutinmässig radiosändning till flygtrafikledningen strax efter starten från Guam. Meddelandet som gjordes av flygteknikern bekräftade att flygplanet var på väg upp till sin marschhöjd och att allt ombord var normalt. Vad tror du kan ha hänt? Nummer 7. Fredrik Valentich var en australiensisk pilot som försvann den 21 oktober 1978 under en flygning över Bassundet i sydöstra Australien. Fredrik flög ett lätt flygplan från Moorabbin Airport i Melbourne till King Island i Tasmanien när han rapporterade att han såg ett oidentifierat flygande föremål sväva ovanför sitt plan. Enligt hans radiosändningar var föremålet metalliskt och hade ett grönt ljus. Han rapporterade att föremålet följde efter honom och att han hade motorproblem. Fredriks sista sändning bestod av en serie metalliska skrapljud följt av tystnad. Vissa experter har föreslagit att han kan ha blivit desorienterad eller gått vilse i dåligt väder och kraschat i havet. Andra tror att han kan ha stött på ett UFO eller något annat oförklarligt fenomen som fick honom att förlora kontrollen över flygplanet. Vissa har till och med föreslagit att Fredrik kan ha iscensatt sitt eget försvinnande för att undkomma personliga problem. Nummer 6. Den 2 augusti 1947 försvann ett flygplan från British South American Airways under en flygning över Anderna i Sydamerika. Flygplanet var på väg från Buenos Aires i Argentina till Santiago i Chile. Trots ansträngningar från de argentinska och chilenska regeringarna hittades aldrig några spår av flygplanet eller dess 11 passagerare och besättningsmedlemmar. En av de mest ovanliga aspekterna av försvinnandet är ett kryptiskt meddelande som mottogs strax innan flygplanet försvann. Meddelandet som sändes i morskod löd stendäck. Innebörden av detta meddelande har aldrig helt kunnat förklaras och har gett upphov till många teorier och spekulationer. Vissa har föreslagit att stendäck kan ha varit ett kodord eller en nödsignal, medan andra tror att det var ett misstag eller ett fel i radioutrustningen. En annan ovanlig aspekt av försvinnandet är det faktum att inga vrakdelar eller spillror från flygplanet någonsin har hittats. Vad tror du att stendäck betydde? Låt mig veta i kommentarerna. Nummer 5. Pan Am Flight 914 är ett flygplan som mystiskt försvann och senare dök upp igen. Den 2 juli 1955 lyfte flygplanet från New York och var på väg mot Miami. Flygplanet försvann dock från radarn och betraktades som försvunnet. Mysteriet blev ännu större när flygplanet dök upp igen 37 år senare och landade på Caracas flygplats i Venezuela. Enligt historien var besättningen och passagerarna fortfarande vid liv och hade inte åldrats. Men vad som hände under försvinnandet och var flygplanet befann sig under den mellanliggande tiden är fortfarande en gåta. Flera teorier har lagts fram för att förklara mysteriet med Pan Am Flight 914. En teori är att flygplanet var inblandat i en tidsresa och av misstag hamnade i en annan tid eller dimension innan det återvände till vår verklighet. En annan teori är att flygplanet råkade ut för ett tekniskt problem, till exempel ett fel på radarutrustningen, vilket gjorde att det försvann från radarn för att senare hittas. Även om det inte finns några definitiva svar på vad som exakt hände med flygplanet, är det fortfarande ett fascinerande mysterium som påminner oss om hur mycket det fortfarande finns att upptäcka i världen omkring oss. Nummer 4. Försvinnandet av B-47 ägde rum den 10 mars 1956 när ett B-47 stratojetbombplan från United States Air Force försvann under ett träningsuppdrag över Medelhavet. B-47an ingick i en formation om tre flygplan som hade lyft från MacDill Air Force Base i Florida och var på väg till en flygblas till Marocko. Bombplanet medförde två kärnvapenskapslar som inte var beväpnade utan avsedda att användas i händelse av krig. Under flygningen drabbades B-47an av ogynnsamma väderförhållanden och besättningen tvingades släppa kärnkapslarna i Medelhavet. Därefter försökte besättningen flyga till en närliggande flygbas i Spanien, men flygplanet försvann från radarn och sågs aldrig igen. På senare år har det föreslagits att B-47an kan ha haft extra kärnvapenskomponenter ombord vid tiden för försvinnandet. Nummer 3.
Varig Flight 967 var ett kommersiellt flygplan som försvann den 30 januari under en flygning från Rio de Janeiro, Brasilien till Tokyo, Japan. Boeing 707-planet hade 12 besättningsmedlemmar och 153 passagerare, däribland många japanska turister. Flygplanet försvann dock över Stilla havet. En av de mest anmärkningsvärda aspekterna av försvinnandet är det faktum att en liten mängd vrakdelar från flygplanet hittades nästan ett år efter händelsen på Japans kust. Vraket, inklusive en sittdyna och en metallbit, upptäcktes på en strand i Kanagawa prefektur, mer än 8000 km från flygplanets senast kända plats. Detta tyder på att flygplanet flög en betydande sträcka efter att ha försvunnit från radarn. Vid tidpunkten för händelsen transporterade flygplanet också en betydande mängd värdefulla konstverk. Konstverken, inklusive flera målningar av den brasilianska konstnären Manobu Mabe, var enligt uppgift värda miljontals dollar och skulle transporteras till Japan för en utställning. Tillsammans med de värdefulla konstverken fann det också två färdskrivare ombord som kunde ha gett värdefull information om orsaken till försvinnandet. Färdskrivarna hittades dock aldrig och deras vistelseort är okänd än idag. Nummer 2. Northwest Orient Airlines Flight 2501 var ett kommersiellt flygplan som försvann den 23 juni 1950 under en flygning från New York City till Seattle. Flygplanet hade 58 passagerare och besättningsmedlemmar ombord och försvann någon gång över Lake Michigan. En av de mest anmärkningsvärda aspekterna av försvinnandet är att flygplanet flög på relativt låg höjd när det försvann, vilket gjorde det svårt att lokalisera vraket. Det relativt grunda djupet i Michigansjön på den plats där flygplanet senast sågs har gjort det svårt för sökgruppen att hitta vraket. Ett annat intressant faktum kring försvinnandet är att det inträffade samma dag som ett kraftigt åskväder i området. Ovädret var ett av de värsta som drabbat regionen på årtionden och kan möjligen vara en faktor i flygplanets försvinnande. Nummer 1. D.B. Cooper är det namnet på en oidentifierad man som kapade ett Boeing 727-plan den 24 november 1971. Kapningen ägde rum mellan Portland, Oregon och Seattle, Washington och är ett av de mest ökända olösta brotten i amerikansk historia. Under kapningen krävde Cooper $200,000 i lösensumma och 4 fallskärmar som han använde för att hoppa ut ur flygplanet medan det var i luften. Coopers vistelseort och öde är okända än idag och fallet har aldrig lösts. En av de mest anmärkningsvärda aspekterna av fallet är det faktum att Cooper lyckades hoppa ut ur flygplanet och försvinna helt. Hans identitet är fortfarande ett mysterium och har inspirerat till många teorier och spekulationer. Vissa experter tror att Cooper kan ha varit en erfaren fallskärmshoppare eller tidigare militär, medan andra föreslår att han kan ha haft insiderkunskaper om flygindustrin. Enligt dig, vad var det mest mystiska flygmysteriet och har du ett svar på det? Låt oss veta det i kommentarerna. Om du gillade videon, ge den en tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på den på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.